Sverigelottens alla mot en presenteras i samarbete med Föreningssparbanken, STS Solresor, Vickklubb.se och Volkswagen. I gårdagens program lyckades säsongens första utmanare Marie Högberg slå ut alla motståndare på läktaren utom en. Vem blir säsongens första vinnare? Duellen fortsätter nu i Sverigelottens alla mot en. Er vägledare bland frågor och svar är Rickard Sjöberg. Tack så mycket. Välkomna till Sverigelottens alla mot en. I det här programmet är det bara en enda sak som gäller för utmanaren. Och det är att svara rätt på allt och därmed slå ut samtliga 100 motståndare på läktaren. Och Marie Högberg, du är ju väldigt, väldigt nära nu. Välkommen tillbaks. Tack. Du är mitt uppe i en duell med Conny Lundborg från Harbo. Har du kylan som krävs, tror du, för att vinna det här? Det är nog inte så mycket kylan som krävs som kunskaperna, och det hoppas jag att jag har. Kan inte annat än att önska dig lycka till, för från och med nu är det alla mot en. Duellen gäller följande. Om du svarar rätt, Conny svarar fel, är det du som vinner pengarna. Svarar du fel och Conny rätt, och då är det han som tar din plats i utmanarstolen. Du svarade på 9 frågor igår. Här kommer din 10:e. Och ämnet på kvällens första fråga är uppfinningar. Vill du ha en lätt eller svår fråga? Jag tar en lätt. Den kommer här. Vad av följande är ett instrument som mäter värmestrålning? A. Bolometer. B. Seismograf. Eller C. Variometer. Bolometer, seismograf eller variometer. Conny på läktaren har 6 sekunder på sig att svara. Du har inga friköp, ingen dubblering. Nej. Jag vet att det inte är en seismograf. Variometer har jag hört, och det har jag inte gjort med bolometer. Men jag, vad mäter en variometer? Men eftersom jag inte har hört bolometer, så jag chansar på C-variometer. Har du bestämt dig för C-variometer? Ja. Kollar vi om det är rätt. Det är fel. En variometer är ett instrument som visar ett flygplans stigning eller sjunkhastighet. Ja. Det skulle varit bolometer som var det rätta svaret. Jag är ledsen, Marie. Nu återstår att se om det blir oavgjort i den här kampen med 2 förlorare. Eller om det är så att Conny tar platsen i utmanarstolen. Vi vänder oss mot läktaren och ser efter. Ja, han svarade också fel, så att det blev oavgjort. Tack så mycket för den här fighten. Jag är ledsen, Marie. Är du besviken? Nej, det var roligt att vara här, och dessutom... Jag ser det inte på dig, du är besviken. Ja, det är klart att jag är lite besviken. Det skulle inte sticka under. Du var väldigt, väldigt nära. Ja, nära skjuter ingen hara, säger mamma. Nej, men det går nya tåg kanske. Absolut. Tack för att du var med alla mot en. Tack. Tack. Det blev alltså ingen vinnare i den här duellen, men nu ska vi se till att en person på läktaren blir en vinnare istället.
Hem på läktaren vinner en 2 veckors semester i juli månad för 4 personer till den vackra ön Madeira. Resans värde är 40 000 kronor och då ingår både 5-stjärnigt hotell och havsutsikt. Ann-Louise Wahlqvist, hon är det bra, hörrni! Ja, visst är det underbart! Stort grattis, och nu är det dags att ta in nästa utmanare. Han heter Martin Haglund, kommer från Sigtuna. Välkommen Martin. Tackar. 29 år och flygsteward. Jag antar att du reser över hela världen och därmed är ditt bästa ämne geografi, eller? Det får jag nog säga att det är, ja. Vad är det värsta ämnet då? Någon form av kulturfråga, tror jag. Då får vi se vad som dyker upp, för från och med nu är det alla mot en. Varje fråga är värd 250 000 kronor. Nu när du har 100 motståndare på läktaren är var och en av dem värd 2500 kronor. Och kom ihåg att ett enda felaktigt svar från dig och spelet är slut. Här kommer din första fråga. Och ämnet är tecknade serier. Lätt eller svår? Jag mjukstartar lite med en lätt faktiskt. Vem av följande sägs dra sin pistol snabbare än sin egen skugga? A. Fantomen, B. Tarzan eller C. Lucky Luke. Fantomen, Tarzan eller Lucky Luke. Dina 100 motståndare på läktaren har 6 sekunder på sig att svara. Och från början så har du chans att dubblera en frågas värde om du vill det. Vänta gärna. Låter klokt. Jag svarar C, gammal favorit. Utan tvekan? Ja. Då markerar vi det. Kolla om det är rätt. Jajamän. Så ska vi se efter om du lyckades eliminera några från läktaren på den här frågan. Det var en enda person som inte var särskilt bevandrad i tecknade serier. En person som ger dig 2500 kronor, och eftersom det här var din första fråga är det också det du har totalt. Ämnet på nästa fråga är FN. Lätt eller svår? Jag fortsätter med lätt. I vilken stad ligger FN:s högkvarter? A. Chicago, B. New York eller C. Washington. Chicago, New York eller Washington. Dina 99 kvarvarande motståndare svarade. Och nu när du har lite pengar så kan du också köpa dig fri, det vet du. Ja, men det tror jag inte blir nödvändigt faktiskt. Här har du varit, eller? Här har jag varit många gånger. Så det blir B, New York. Då noterar vi B, New York. Kolla om det är rätt. Susanne, Susanne. Ska vi se efter om du lyckas eliminera fler från läktaren på den här frågan då. Blev det väldigt mycket mer rött här. Det var 29 stycken som försvann. 29 gånger 2525 kronor som var och en var värd ger dig 73 225 kronor på frågan. Och sammanlagt har du nu 75 725 kronor. Igår drog vi igång en tävling för er där hemma som har en sån här. Sverigelott. Det är alltså det här det handlar om. Du som har en Sverigelott kan nu bli en vinnare. Det enda som krävs är att du har skrapat fram 2 kronsymboler. Ring 099 412 12 och du har chansen att bli ägare av en Volkswagen Golf värde 169 000 kronor.
Ja, du har fortfarande några minuter på dig att ringa innan vi stänger telefonslussen. Här kommer nästa fråga, Martin. Och den här gången är ämnet i skog och mark. Hur passar det? Ja. Ja, det var inte meningen att det här skulle vara den själva frågan. Jag förstår det, men jag tror vi kör en lätt till. En lätt till. Från vilket träd tas träslaget furu? A. Gran. B. Tall. Eller C. Björk. Gran, tall eller björk. Dina 70 kvarvarande motståndare har 6 sekunder på sig att svara. Furu. Fura. Borde vara betall. Utan tvekan. Ja. Då noterar vi betall. Och kolla om det är rätt. Absolut. Håller du på att bygga något eller du är... Nej, inte i och för sig, men nej, det känner jag igen. Då vänder vi oss till läktaren och ser efter hur många som eliminerades den här gången. Återigen en hel del. 27 stycken försvann. 27 gånger 3571 kronor som var och en var värd ger dig 96 417 kronor på frågan. Sammanlagt har du 172 142 kronor. Och nu, Martin, får du pusta ut ett par minuter. Vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka till Sverigelottens Alla mot en. Nu har vi avslutat bilutlottningen och vi säger stort grattis till dig som vann. Kör försiktigt och för er som inte vann så får ni en ny chans i nästa veckas program. Vill ni hemma ta er hit till Alla mot en-läktaren och vara med och tävla, då har ni möjlighet nu. Allt ni behöver göra är att ringa 099 415 15. Det är 3 läktarplatser som står på spel och vi kommer att redovisa vinnarna i slutet av det här programmet. Åter nu till Martin. Med 43 motståndare kvar är ämnet den här gången kungligheter. Och du pustar djupt. Ja. Passar inte alls. Nej. Så det måste bli en lätt. Kommer den här. Vad hette drottning Silvia i efternamn som ogift? A. Rammstein. B. Sommerlath. Eller C. Scheidemann. Rammstein, Sommerlath eller Scheidemann. Dina 43 motståndare på läktaren svarar. Mm. Var det så illa som du trodde? Nej då, det var det väl inte. Utan jag svarar B, Sommerlath. Noterar vi det. Och kolla om det är rätt. Absolut. Nu sitter de och biter på naglarna på Drottningholms slott, men vi ska se efter hur många som svarade fel på läktaren. Nej, det var inte en enda. Tack och lov! Här kommer nästa fråga. Och ämnet den här gången är amerikansk historia. Lätt eller svår? Mm. Jag tar den lätt igen. Vem var president när det amerikanska inbördeskriget bröt ut 1861? A. Abraham Lincoln. B. James Madison eller C. Thomas Jefferson. Abraham Lincoln, James Madison eller Thomas Jefferson. Dina 43 kvarvarande motståndare på läktaren avger sina svar. Amerikansk historia, passar det?
Jo då, men ändå lite osäker här. 1861, kan du placera in någon av de här killarna på rätt år? Mm. Omedelbart så vill man ju spara Abraham Lincoln, men det känns ju tråkigt att åka dit på det när man har massa chanser kvar att köpa sig fri. Vill du göra det? Kostar det 43 036 kronor? Jag tror att jag gör det faktiskt, ja. Du tror att du vill köpa dig fri? Ja. I sånt fall drar vi bort 25% av dina hopsparade tillgångar. Och då hamnar vi på 129 106 kronor. Vad gissar du på då? Ja, jag gissar ju på... I alla fall. Abraham. Ja. Det hade varit jättebra om du hade sagt det. Men du köpte dig fri och är kvar i spelet, och vi ska se efter hur många du trots allt lyckades eliminera från läktaren. Det var 7 stycken som försvann den här gången, men du tjänar inga pengar på dem eftersom du köpte dig fri och du står på 129 106 kronor. Nästa ämne är Europa. Lätt eller svår? Jag drar till med svår nu. Vilket europeiskt folk kallas också magyarer? A. Rumäner. B. Ungrare. Eller C. Turkar. Rumäner, ungrare eller turkar? 36 motståndare på läktaren svarar. Varför blev den svår här? Ja, det kändes som att man skulle ha koll på det här. Det är ett brett ämne i och för sig. Europa, men... Har du hört talas om magyarer tidigare? Absolut, absolut. Det har jag gjort, men... Jag måste göra så här. Jag tror att jag gör så här och hoppas att jag slår ut några genom att köpa mig fri. Igen. Du tar ett andra friköp här. Då räknar vi bort 50% av pengarna. Och då hamnar vi på 64 553 kronor. Det går snabbt ut för. Men vad är din gissning? Ja, nu spelar det inte så stor roll. Ungrare. Ungrare? Ja. Återigen, det hade varit jättebra. Mm. Ska se om du får rätt i att du slår ut ett antal från läktaren. Vi vänder oss om och ser efter. Jag vet inte om det var lika många som du hade tänkt dig, men det var 9 stycken som försvann, som du inte tjänar pengar på, men du står på 64 553 kronor. Med 27 motståndare kvar är ämnet nu alkoholhaltiga drycker. Lätt eller svår? Nej, jag kör en svår. Vilken av följande växter används vanligen inte som brännvinskrydda? A. Malört. B. Dunört. Eller C. Johannesört. Malört, dunört eller johannesört? Läktaren svarar. Vad är favoriten? Malört är inte så dumt. Men den som inte används så vanligtvis, vad jag vet, är dunört B. Har du bestämt dig för B, dunört? Ja. Kollar vi om det är rätt. Där var du bombsäker. Och så här många försvann från läktaren.
var ganska hype på det här med alkoholhaltiga drycker de också. Det var 4 stycken som försvann. 4 gånger 9259 kronor ger dig 37 036 kronor på frågan. Sammanlagt har du nu 101 589 kronor. Ämnet den här gången är opera. Lätt eller svårt? Det måste ju tveklöst bli en lätt. Oj då. Vem har skrivit musiken till operan Aida? A. Richard Wagner. B. Georges Bizet. C. Giuseppe Verdi. Richard Wagner, Georges Bizet eller Giuseppe Verdi? Dina 23 motståndare på läktaren svarar. Så du springer inte på opera så ofta, eller? Nej, det kan jag väl inte säga. Men det här hade jag koll på ändå. Det här är Suezkanalen där, har jag för mig. Så att jag svarar C, Giuseppe Verdi. Har du bestämt dig för C, Giuseppe Verdi? Ja. Då kollar vi om det är rätt. Då har du Björnkoll. Och precis som det var så beställdes verket till Suezkanalens invigning. Och nu ska vi se efter hur många som försvann från läktaren. Vart det bättre? Det var 9 stycken. 9 gånger 10 870 kronor ger dig 97 830 kronor på frågan. Sammanlagt har du nu 199 419 kronor. Det går ju strålande för Martin så här långt, och om du där hemma vill testa dina kunskaper här i utmanarstolen i Alla mot en, då måste du till att börja med att svara rätt på den här frågan. Vad heter Portugals huvudstad? A. Madrid. B. Lissabon. Eller C. Ankara. Ring in ditt svar på 099 414 14. Nu har vi dessutom dragit vinnarna till de tre läktarplatserna. Vi säger stort grattis till er och välkomna till oss här i programmet så småningom. Och vann du inte den här gången så går det nya tåg i nästa veckans program. All information om hur du tar dig till utmanarstolen eller vinner en plats på läktaren eller vinner en bil i det här programmet med hjälp av en Sverigelott, det hittar ni på tv4.se och på text-tv sidan 563. Och där hittar ni också kvällens vinnare. Du har tittat på Sverigelottens Alla mot en som ni ser nästa fredag klockan 7:30 igen. Då är jag tillbaka. Martin är tillbaka med sina 14 motståndare. Hoppas att ni är det också. Adjö. Sverigelottens Alla mot en presenterades i samarbete med Volkswagen, Vickklubb.se, STS Solresor och Föreningssparbanken.